Att älska varandra, det är inte alltid så lätt. Tel Aviv sägs vara gay-meckat. Instead of divide and conquer, unite and love. You feel? Att älska varandra, det är inte alltid så lätt. I vissa länder är det svårare än i andra länder. Nu är vi mitt i Mellanöstern och här är det många länder där det är väldigt komplicerat. Och där förälskelse ibland kan vara likställt med döden. Men Israel är det lysande undantaget. Och Tel Aviv sägs vara gay-meckat. Inte bara i Mellanöstern utan i Asien och kanske till och med i världen. Nu ska vi ta reda på om det är sant. Hi. Hi. Nice I'm to Richard. Meet you. Hi. Hi. How are you? You look amazing. Thanks a lot. You too. Thank you. So where are we now? Well, this here is the LGBT center. Yeah. Celebrating its anniversary right now, which is great. Really? What anniversary is that? 10th anniversary. Wow, congratulations. Back home we learned that Israel is the friendliest LGBTQ country in the region and also maybe in Asia. Is that true or is it still a hard fight for Israel to take? It depends what channel you want to go down. The cultural, social one, yeah, or the political one? Because the political situation is quite all right. Yeah, let's leave the political one on the side for now. Okay. Because I think it is worth giving credit to everything that we have done in this country to change the perception of the population towards LGBTQ. The LGBTQ community is no longer just a community, it's now a sector, and it's a force to be reckoned with. It's an electoral force, it's a financial force, a corporate force. As long as we keep up this this struggle, it's not going to become a battle, it's more of a journey, because we're so certain of the power that we've received and the endorsement that we're marching on with full confidence towards, I know it's a bit presumptuous to say, but full civil equality in Israel. Instead of divide and conquer, unite and love. You feel? I feel you. Ungefär 15 000 homosexuella människor var dödade i nazisternas koncentrationsläger. Och deras symbol var den rosa triangeln som de var tvungna att bära. Och här står jag i den rosa triangeln i The Holocaust Memorial i Tel Aviv. Jag har träffat personer från HBTQ-rörelsen och de berättar att å ena sidan så är ju lagstiftningen här, den är inte hela vägen framme, men den har kommit väldigt, väldigt långt. Det finns mycket fördomar mot kärlek fortfarande och även om jag möter de här underbara människorna som jobbar dagligen med att förbättra situationen så finns det fortfarande saker som är jättesvåra. Och en av de saker de sa som är viktigt, det är dels att vi där hemma pratar om det här och att vi också kommer hit och visar och går på gaystränderna och går och tittar på det här memorialet och möter människor här och visar att det här är framtiden, det här är den värld som vi vill ha. Hej. Hej. Okej, det är tisdag i Tel Aviv och klockan är bara så här 10 och det är alldeles för tidigt att gå ut. Här börjar man gå ut så här vid midnatt, men jag tänkte gå fram och hälsa på DJ:n och se lite vad som händer och sen så tror jag det här dragshowen är sen. Hi darling, welcome back. So this is your home, this is your place. This is my home base. Wonderful. You're gonna have so much fun, I mean that, you won't believe me how much. And enjoy yourself. I will. Good luck with everyone you would like. Thank you. And enjoy the show for tonight. Thank you. You're welcome, sweetie. Jag har hört att de är svinbra på att drinka här. Så jag har beställt bästa stora drinken. Vi får se vad som händer. Så jävla gott. Welcome to Desire Bar, yeah, which is the home for the only drag line in Israel that is weekly. It's called Work, W-E-R-K. We have all kinds of drag here in Israel.
Israel. Yeah. We have drag kings, we have drag queens, we have female impersonators, we have classic. Old time drag and new time drag. Yes, old school drag, yeah. More of a larger than life drag. Yeah. Gender blender drag, gender fuck drag. Yes, we're just about to have a performance. I'm just. And you're still here with me. Yes, of course. Yeah. Well, you know, a professional queen is ready. Queen is always ready. Yes, I don't need to get ready. I stay ready. Jäkla skön stämning här. Alltså det är så välkomnande. Alla är så varma, alla är så generösa och jag älskar att drag-communityn här är så himla stark. Så det här är en riktigt fin kväll. Det är så här natt ska vara. Nu ska jag gå in och fortsätta. Nu är klockan typ 3:30 eller något och det är dags för mig att gå hem. Det har varit en fantastisk kväll. Tel Aviv på natten är underbart och Drag Club, det är helt otroligt. Inte bara för att det är så mycket värme och kärlek där inne utan också för att det är en viktig resa som har påbörjats i Israel för mänskliga rättigheter och HBTQ-personers rättigheter. Och det känns stort att få vara en del av det. Och jag kommer sova väldigt gott nu.